allihopa. Jag hoppas att ni mår jättebra idag. Det är ju jag. Jag tänkte att jag skulle försöka mig på en liten tutorial med det här lilla kittet ifrån Viva La Diva. Det är ju deras Perfect Brows kit. Så det innehåller spegel. Sen innehåller det även såna här typ stenciler. Och så ska vi se här. Ja. Lite olika såna här steg i hur man använder stencilerna. Jag är inte jätteförtjust i att använda såna, utan jag frihandar, kan vi säga. Så. Sen så innehåller det en liten sån här, vad ska vi kalla det, en sån här borste. Det innehåller en liten pensel för brynen och en pincett, en liten en. Och jag är aldrig förtjust i de här små pincetterna som följer med. Vi har en highlighter, ett setting wax. Sen har vi två stycken, en brun och en blond del i, det här är typ puderskuggor. Och ska vi se här hur bra det här syns. Men det jag börjar med att göra är att borsta igenom brynet. Jag plockar bort sånt som såna hårstrån som jag tycker inte ska vara där. Men jag har ganska nyligen plockat mina bryn, så att jag tycker inte att jag behöver det. Och den här highlightern var visst i krämform, det visste inte jag. Det jag gör, jag börjar med den mörka, för jag kommer bara använda den mörka. Ska vi se här om ni ser vad jag gör. Det som jag brukar tänka på i alla fall, det är jag går från näsans kant upp och så rakt upp där. Där börjar jag med mitt ögonbryn. Och sen så går jag en sned kant. Så där någonstans så slutar jag mitt ögonbryn. Och sen har jag högsta punkten där. Så de riktlinjerna kan man ju liksom tänka på. Sen när jag fyller i mitt bryn så börjar jag alltid med själva svansen. Och jag kör bara den mörka skuggan just nu. För jag vill ha mest färg i ytterkanten. Och så. Så någonting. Och sen så går jag under brynet. Och så jobbar jag liksom uppåt sen. Så jag gör den undre delen först. Och sen så borstar jag liksom med penseln uppåt så. Så kan jag vända lite grann på penseln härifrån, för man vill inte ha en jätteskarp kant därifrån. Ska vi se, jag behöver nog lite tjockare bryn här ute. Så någonting. Och sen brukar jag alltid borsta igenom brynet igen. Man kan ju blanda de här färgerna om man vill, men jag kör bara på den mörkaste. Och så gör jag andra brynet likadant. Förhoppningsvis blir det likadant i alla fall.
Och som sagt, jag börjar alltid ytterkant för jag tycker det är lättast. Så jobbar jag mig inåt sen. Och grejen är att man får hålla på tills man är nöjd. Det är så jag gör. Och jag gör dem hellre lite smalare till en början och så gör jag dem bredare sen. Så att man liksom kan bygga ut. Så någonting tror jag. Att jag är nöjd. Säger jag, så fortsätter jag ändå. Och sen det här vaxet, alltså jag använder ju typ aldrig sånt, men jag kör det på samma lilla pensel. Så borstar jag bara det över brynet. Det är väl både så att färgen och ögonbrynen ska sitta på plats hela dagen. Och sen den här lilla highlighten, det tar jag lite grann bara på fingret och så duttar det på underdelen av ögonbrynet. Och det här är typ en, alltså det här är vad jag gör typ varje dag med mina bryn. Jag lägger inte ner så mycket mer tid än så här på dem. Man kan ju hålla på och korrigera med concealer fram och tillbaka, men alltså till vardag så gör inte jag det. För att jag gillar att mina bryn ser ganska så naturliga ut, alltså inte så här superperfekta. Så jag tycker inte att brynen behöver vara det. Eller jag trivs med dem på det här sättet liksom. Så att sen använder jag oftast Anastasias Brow Pomade för att jag tycker att det går snabbt, men använder jag inte den så använder jag helst en sån här produkt, alltså typ puder. Så något sånt här. Så hade jag varit nöjd. Låt mig veta om ni gillar den här typen av videos, alltså typ tutorials och såna grejer, så kanske det kommer upp fler såna i framtiden. Så ge gärna en tumme upp om ni gillade klippet och ni får jättegärna prenumerera på min kanal och så kommer det absolut ut fler videos i framtiden. Så ha det så jättebra, så syns vi i nästa video. Hejdå!